Och även den här genomgången skulle jag tro handlar en hel del om nya saker. Satser och bevis. Bevisföring vet jag inte, det kanske har gjort förut. Troligen inte skulle jag tro. Men. Bevis. Matematiska bevis, det brukar man säga, det är lite annorlunda mot för andra bevis. Till exempel när man ska bevisa olika fysiska lagar, till exempel gravitationen eller vad det nu kan vara, då brukar man göra experiment som visar att det stämmer det man tror. Matematiska bevis, det är mer av resonerande karaktär. Man brukar säga att matematiskt bevis är ett resonemang som inte lämnar några luckor. Så att man kan hela tiden förklara varför någonting blir som det blir. Vi hoppar in och bevisar en sak direkt. Vi ska visa att vinkeln x i den här triangeln, den är 85 grader. Utifrån de här förutsättningarna, det vi vet här. Och nu ska vi resonera oss fram. Och vi ska börja här. Om vi vet att den här vinkeln är 25 grader. Då kan vi ta reda på den här vinkeln. Om jag kallar den för y här, säger vi. Därför att vad vet vi då? Jo, vi vet att en rak vinkel, det vill säga det här, de här två tillsammans, det är en rak vinkel. Det är 180 grader, därför att det är ett halvt varv. Ett varv är 360 grader. Så då har vi resonerat oss fram med hjälp av de regler som vi vet att det här är 180 tillsammans. Och det betyder ju då att y, den är ju 180 minus 125. Och vi satte grader också. Alltså 55 grader. Om vi då vet att y är 55 grader, då kan vi utnyttja att vi vet att vinklarna tillsammans är en triangel. Triangelns vinkelsumma, den vet vi att den är 180 grader. Det betyder alltså att 40 grader plus x plus y, det ska vara 180 grader. Och y, det visste vi nu, det var 55. 40 grader plus x plus 55 grader är 180 grader. Vi slår ihop dem där. Och vi får det till 95. X plus 95 grader är 180 grader. Och för att få fram x nu så tar vi minus 95 och minus 95. Och kommer då fram till att, stryker vi det där, att x är en pil dit. Så, att x är lika med 85 grader. Och det var ju det vi skulle visa ända från början. Och sen avslutar man bevis på ett speciellt sätt. För man ska ju inte skriva något svar. Vi visste ju svaret redan. Utan det man avslutar med, det jag brukar göra, det är att göra en liten fyrkant. Och fylla i den så här. Och det här är en gravsten. Och då kan man fråga sig, vad har man en gravsten i ett matematiskt tal eller ett matematiskt bevis att göra? Jo, därför att den här gravstenen symboliserar att nu begraver vi alla tvivel på att det här kunde vara fel. Så därav gravstenen. Annars brukar man kunna skriva VSB också. Som står för vilket skulle bevisas. Så man gör vilken man vill. Vi tar ett exempel till. Vi har ett påstående här. En människa kan inte hoppa 10 meter längdhopp. Och då är min fråga, är det här påståendet bevisat genom att man kollar i tabellen här nedan? Så nu har jag klippt in en från en friidrottsbok. Så det här är utvecklingen i världsrekord i längdhopp för herrar. Så att 1901 till exempel så var det en som hoppade 7,61. Och så vidare. Fram till dagens världsrekord som är 8,95 som Mike Powell har.
som sattes 1991. Och är det då bevisat att en människa kan inte hoppa 10 meter i längdhopp? Och nej, det kan jag säga direkt att nej, det är det inte. Och varför är det inte det? Nej, därför att vi har ju ingen aning om vad som kommer att hända i framtiden. Så även om det är jättelångt ifrån nu, det är ingen som hoppar 9 meter ens. Eller ja, det kanske är, men i för stark medvind så det är inte godkänns. Men hur som helst, även om det är mer än en meter ifrån, så kan vi inte vara säkra på att någon inte kommer att hoppa 10 meter så småningom. Till exempel kan vi kolla här vad som hände. Världsrekordet var 8.35. Och sen var det en kille som heter Bob Beamon som slog världsrekordet med 55 cm. Det var helt obegripligt mycket. Det skulle ju kunna hända nu också. Att någon hoppar så otroligt mycket längre. Det vet vi inte. Så med resonerande kan vi ju säga direkt att nej, det där är inte bevisat genom tabellen. Det är förmodligen väldigt otroligt, men det är inte bevisat att det inte ska kunna hända.